Det är Bingolotto på lördag kväll. Välkomna till en historisk kväll när Bingolotto fyller 25 år. Ja, det är det! Det blir en fest där allt kan hända. De tidigare programledarna är mina gäster. Det blir såklart en massa musik. Och så lottar vi ut 25 000 kronor i minuten. Bingolotto, lördag klockan 8 i TV4.